Game Gamer. Skriv in ditt namn och klicka på den gröna knappen där det står okej. Om du inte kan skriva ditt namn, då tycker jag du ska be någon vuxen om hjälp. Nu vill jag göra något kul! Tjabba tjena hallå! Vilken tur att du dök upp! Japp, verkligen! Vi har lovat att göra en musikshow. Och behöver din hjälp för att den ska bli världsbäst. Grejen är bara att vi har total idétorka. Ja, det vore därför jätteschysst om du kunde hjälpa oss och fixa kläder, musik, affischer och sånt. Du har säkert en massa superbraiga idéer. Klicka på skivstället där borta för att börja med en show. Välj det skivfodral du vill använda för din show. Det här är namnet på din show. Du kan byta namn om du känner för det. Nu kan det roliga börja! De här ikonerna visar vilka delar av showen du gjort. Mm, men fastän du gjort något till en del av showen, till exempel musik, så kan du alltid göra ännu mer musik. Exakt! Till slut lyser ju alla ikonerna och då kan du uppträda med showen om du vill. Men om du vill fortsätta att greja med olika delar av showen så går det jättebra också. Om du har fått något barnväktaruppdrag, då kan du klicka på anslagstavlan för att sen gå till det uppdrag du vill. På anslagstavlan kan du också kolla på topplistor till de uppdrag du har fått. Nu kan du klicka på dörren till vänster för att komma ut i staden. Från staden kan du sedan gå till olika platser och skapa showen. Om du fått något barnväktaruppdrag så hänger det brev på anslagstavlan här. Sätt igång! Nej, sluta kittlas! Här i staden finns de ställen du kan gå till för att skapa showen. Jajamensan! Här finns också vårt hem som du kan gå till för att välja eller skapa en annan show. Dit kan du också gå för att kolla om det kommer några barnväktaruppdrag. Gå vart du vill. Fixa ljuseffekterna. Fixa stylingen. Åh, här kan vi styla oss inför showen. Jag vill ha fluffigt knallrött hår och något gulligt litet halsband kanske. Ja, men jag vill inte ha något gulligt och fluffigt tjejtrams. Det finns faktiskt annat här också. Jag tror jag ska ha ett pannband. Klicka på perukerna eller sminkbordet för att börja styla oss. Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvuden. Läckert! Fint! Aha, fint!
Vill du spara den styling du nyss gjort? Visst. Nu har du stylat oss för showen. Du får gärna styla om oss senare om du vill. Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvuden. Vi kan gå hit en annan gång och fixa smink och andra grejer. Fixa ljuseffekterna! Vilken tur att vi fått chansen att fixa med strålkastarna och effekterna till showen. Ja visst, nu kan vi greja med dem så att det blir perfekt. Klicka på lamporna i taket eller rören som sticker upp ur scengolvet för att börja göra sceneffekter. Du väljer ljus och effekter till showen. Klicka på lamporna i taket eller rören som sticker upp ur scengolvet och dra sedan de klossar du vill använda till ljus- och effektspåren. Vad fräckt! Ah, smart! Vill du spara de effekter Visst. Du ändrat? Nu har du fixat sceneffekter till showen. Du får gärna fixa mer med ljuset senare om du vill. Wow, det finns ett nytt uppdrag hemma. Men du, vi borde gå hem och kolla upp det nya uppdraget. Barnväktarna! Tjabba tjena, Nick och Nilla. Jag stod och tittade på de där snygga fiskarna i reklambyråns hippa akvarium. Och vips, helt plötsligt tappar jag ner min godispåse med lakritsfiskar i akvariet. Hjälp mig att få upp lakritsfiskarna innan den glupska fisken äter upp dem. Mina lakritsfiskar simmar för livet i akvariet till vänster i reklamstudion. Amir. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu Visst. På en gång? Vart var det vi skulle för att fixa barnväktaruppdraget? Jag har för mig att det stod i brevet. Här gäller det att vara snabb. Den där fisken ser verkligen glupsk ut. Ja, men hur ska vi göra? Fisken kommer ju att bita oss i fingrarna om vi stoppar ner händerna. Vi gör det på vårt sätt. Vi använder vår barnväktarkran med specialgripklo. Fack 118, sektion C. Ja, visst! Du får hjälpa oss. Sikta noga och släpp ner gripklon för att fånga lakritsfiskar. Du styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Välj själv. Härligt! Ja, bra! Bra fiskat! Så ska det se ut!
Woho! Yippee! Snyggt! Toppen! Tjusigt! Jag hittade lite fler bilder och grejer bredvid akvariet som vi kan använda till vårt CD-omslag. Bravo! Du kom in på topplistan! Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Vill du spela? Visa topplista! På momangen! Visst! Nix! Det här blir toppen! Vi måste ju göra ett snyggt omslag till vår CD-skiva. Jag älskar att klippa och klistra. Klicka på datorn eller på maskinerna längst in i rummet för att jobba med CD-omslaget. Här finns massor av grejer vi kan använda. Välj mellan bakgrunder, bilder och text och dra dem till omslaget. Du kan även färglägga saker med färgpaletten. Om det är något du vill ta bort så dra bort det från omslaget bara. Bra tänkt! Ja, precis så. Det där blir jättebra. Ja, just det. Supersnyggt. Det där gillar jag. Så ska det se ut. Helt rätt. Ah, vilket skivomslag alltså! Toppen snyggt! Finemang! Nu vill jag göra något kul! Så ska det se ut. Toppen snyggt.
Vill du spara det du ändrat på CD-omslaget? Coolt! Nu har du fixat skivomslag av Fish till showen. Du får gärna jobba mer med designen senare om du vill. Nah, jag var ändå inte på rithumör. Fixa kläderna! Vad ska vi göra här då? Åh, din smarto Bert. Ser du inte alla kläder? Här kan vi välja vad vi vill ha på oss till vår show. Aha. Okej. Klicka antingen på kläderna som hänger på väggen eller på de som sitter i klädstället för att börja prova kläder. Leta reda på de kläder du tycker är snyggast och dra dem till oss. Glöm inte att du kan byta mönster och färga kläderna som du vill. Men jag känner mig riktigt snygg. Toppen! Det blev snyggt. Wow, vilken schysst färg. Ja, men jag känner mig riktigt snygg. Vi kan inte färglägga våra Nikonilla-kläder. Det skulle bli för tokigt. Vill du spara de kläder vi har på oss? Nu har du fixat kläder till showen. Du kan byta kläder senare om du vill. Fixa dansen! Vad bra att vi kan använda dansstudion för att träna på dansen till vår show. Jag kommer ihåg hur du halkade på mattan hemma när du skulle dansa. Ja, det var faktiskt meningen. Det är bara det att det är för trångt hemma för att jag ska kunna dansa som jag vill. Jag är helt enkelt för duktig på att dansa. Skryt lagom. Klicka på våra armar, ben eller huvud för att börja göra dansen. Du väljer hur vi ska dansa med olika delar av kroppen genom att dra dansklossar från danslådan till dansspåret. Klicka på våra armar, ben eller huvud för att ta fram andra dansklossar. Dum, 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 dum.
Jag vill flänga ännu mer med armarna. Få se nu. 1, 2, 3, 4. Toppen. Fräckt. Det här blir jätteballt. Yeah. Oh, det här kommer bli svettigt. Coolt! Nilla, kommer du ihåg hur man dansar den afrikanska myrslogsdansen? Nilla, kommer du ihåg hur man dansar den afrikanska myrslogsdansen? Jag vill flänga ännu mer med armarna. Oh, det här kommer bli svettigt. Yeah! Få se nu. 1, 2, 3, 4. Vill du spara den dans du ändrat? Visst. Vad bra, nu har du gjort dansen till vår show. Du får gärna fixa mer dans senare om du vill. Fixa musiken! Vad schysst och bär att vi fick låna musikstudion. Klicka på något av instrumenten här i rummet för att börja göra musik. Du får hjälpa till. Välj instrument och lägg klossar på musikspåret. Lyssna sen hur det låter och ta bort eller lägg till fler musikklossar för att låten ska bli precis så superfenomenal som du vill. Coolt. Det där gillar jag.
Ja, bra idé! Men vilken kompositör du är! Toppen! Ja, bra idé! Och nu vill vi höra gitarr! Vill du spara musiken du ändrat? Visst! Ja, nu finns det musik till showen! Du får gärna göra mer musik senare om du vill. Stört skönt! Nu är vi redo för den stora showen! Ja, det ska bli kul att se! Men vi kan ju faktiskt fixa ännu mer grejer sen! Dum, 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 dum. Tjabba! Tjena! Hallå! Smart och Bert. Och nu vill vi höra gitarr. Hoo-ha. Sjung gärna med! Nix! Wow! Det finns ett nytt uppdrag hemma! Men barnväktarna! Tjabba tjena, Nick och Nilla! Jag är prao på musikstudion och packar cd-skivor i fodral. Jag är så himlans kissnödig och måste gå på toa. Problemet är att jag inte har tid att lämna min plats. Kan ni hjälpa mig? Ni hittar mig i cd-tryckeriet innanför dörren till höger i musikstudion. Laban. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en gång? Visst. Vi måste skynda oss och hitta platsen för barnväktaruppdraget. Jag tror det är lite bråttom. Tjabba, tjena Nicky och Nilla. Tack för att ni kom. Jag blir borta ett litet tag. Jaha, vad gör vi nu då? Han hann ju inte berätta hur vi ska sortera skivorna. Jo, jag vet. Vi gör det på vårt sätt. Jag ställer mig mellan de två banden. Och du får klicka på de fodral och cd-skivor som har samma färg. Då paras de ihop på rätt sätt. Ja, såklart. Försök att para ihop så många cd-skivor och fodral som möjligt på 2 minuter. Du inte styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Välj själv. Woohoo!
Grönt passar med grönt. Lila. Jajamän. Snyggt. Lätt som en plätt. Fint. Toppen. Du är världsbäst. Så ska det se ut. Jättebra. Yeah. Yippie. Snyggt. Ni ska få en belöning för att ni var så duktiga. Det finns nu ännu mer ljud och grejer ni kan använda för musiken till showen. Bravo! Du kom in på topplistan. Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Vill du spela en gång till? Nu ska det rockas! Fixas! Jag skulle vilja ha ett litet ben i näsan. Men är du helt tokig, Nilla? Vem har egentligen ett ben i näsan? Ingen vi känner i alla fall. Kort! Det är mycket bra att ha ibland. Klicka på perukerna eller sminkbordet för att börja styla oss. Fixa ljuseffekterna. Fixa musiken. Barnväktarna! Tjabba tjena, Nico och Nilla. Oj, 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 nu är det dubbeltrubbel i kvadrat. Jag älskar att tugga tuggummi. Och nu har jag fått världens chans att skaffa jättemånga tuggummin. Tuggummiautomaten hos stylisten har fått fnatt och sprutar ut tuggummin snabbare och snabbare. Kan ni hjälpa mig att fånga så många tuggummin som möjligt innan det blir en enda kladdhög på golvet? Tuggummiautomaten finns till vänster hos stylisten, Josefin. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en gång? Visst, visst. Vart var det vi skulle för att fixa barnväktaruppdraget? Jag har för mig att det stod i brevet. Du styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Fort! Vi måste fånga tuggummina innan de kletas ut på golvet. Annars fastnar Nilla. Snyggt! Hurra! Yippie! Dum, dum, dum. Ja! Ja! Vilken lyra! Så där ja! Wow! Yeah! Hoppsan! Hurra! Det var inte bra. Ja! Vilken lyra! Yeah! Snyggt! Wow! Ja! Sådär ja! Aj då! Nej! Sådär ja! Vilken osis! Vilken osis! Yeah! Aj då! Det var inte bra! Hoppsan! Nej! Du, Nilla! Som tack för hjälpen med tuggummiutbrottet fick vi fler stylinggrejer av Josefin. De kommer att finnas hos stylisten nästa gång vi går dit. Wow! Du var ju fantastiskt snabb! Det resultatet hamnar högst upp på topplistan. Toppen! Vad många tuggummin du fångar, Nilla. Dum, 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 dum. Undrar vilken hatt jag är snyggast i. Klicka på perukerna eller sminkbordet för att börja styla oss. Barnväktarna! Tjabba tjena, Nico och Nilla. Vi ska på disco och lära oss era nya coola dans för att vi ska bli läckrast på dansgolvet. Kan inte ni vara jättebussiga och visa oss hur man gör? Vi står och väntar bakom dansstudions fönster. Klass 3B, Karlshöjdsskolan. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en gång? Visst!
Vi måste skynda oss och hitta platser för barnväktaruppdraget. Jag tror det är lite bråttom. Här har vi barnen. Men hur ska vi lära dem att dansa vår dans? Om vi båda dansar kan vi inte stanna upp och rätta till dem som dansar fel. Hmm. Jag vet! Du dansar och så springer jag runt och rättar till dem som står stilla. Åh, vilken bra idé! Ja! Klicka på de barn som dansar fel och behöver hjälp. Du styr med musen. Dags att vakna, för nu blir det party! Jag kan inte! 1, 2, 3, 4! Oj, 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 jul! Upp och hoppa! Så här ska ni göra! Vem vill ha hjälp? Här är jag! Svinga med arman, kom igen nu allihopa! Dansar upp. Superskoj! Upp på benen. Oj, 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 oj. Blir perfekt för dans. Dansa runt. Någon annan? Servera upp och hoppa. Till delikata möss med svans. Supersnyggt! Trampa med fötterna. Jag förstår en, inte. 1, 2, 3, 4. Visa mig. Nu ska vi se. Svinga med armarna. Hur ska jag göra? Upp på benen. Så här ska ni göra. Upp och hoppa. Så här ska ni göra. Hur ska jag göra? Nästa. Dansa runt. Det går inte. Bra jobbat. Är det här rätt? Svinga med armarna. Nej. Dra på benen. Superstark. 1, 2, 3. Dra på benen. Så här ska ni göra. Svinga med armarna. Dansa runt. Upp och hoppa. Nej. Trampa med fötterna. Jag vill ha lax. Så här ska ni göra. Nej, jag förstår. Här är jag. Svinga med armarna. 1, 2, dansa runt. Trampa upp och hoppa. Svinga med armarna. Trampa med fötterna. Hur ska jag göra? Visa mig. Så här ska ni göra. Kom hit. Jag förstår. Rör på benen. Är det så här? Dansa runt. Upp och hoppa. Svinga med armarna. Dansa runt. Det här dansandet gjorde att jag kom på några nya danssteg. Vad bra, du är så smart, Nilla. Vi kan använda dem i vårt uppträdande. Bravo, du kom in på topplistan. Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Vill du spela en gång till? Nå, vad kul det ska bli att dansa igen. Ja, det spritter liksom i benen. Barnväktarna! Tjabba tjena, Nick och Nilla. Vi har ett stort problem. Vi står här i konserthuset och har bara en enda godispåse som vi inte kan samsas om. Ni som alltid kan fixa allt har säkert en lösning på det här också. Vi väntar framför scenen i konserthuset. Fia och kompisarna. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en gång? Visst! Nicke, vad stod egentligen i brevet? Barnväktarna behövs, men vart var det vi skulle? Na, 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 na. Du styr med musen. Oj, vad godissugna de måste vara. Nästan så godissugna att jag inte vågar gå nära. Men vi måste ju dela ut godisarna åt dem. Men Nilla, hur ska vi kunna ge dem godisarna om vi inte går fram till dem? Jag vet! Vi använder vår specialbarnväktarkatapult. Fack 118, sektion B. Vi ska försöka träffa med så många av godisarna som... Sikta en bit framför. Det här är klurigt. Sikta noggrant. Kolla vad godissugna de är. Nästa träffar vi. Träffa munnarna. Kom igen nu. Vad kul! Kom igen nu! Kolla vad godissugna de är! Sikta en bit framför. Träffa munnarna. Vad kul! Det här är klurigt. Sikta noggrant! Nästa träffar vi. Kom igen nu.
Nästa träffar vi. Träffa munnarna. Sikta noggrant. Sikta en bit framför. Och kolla vad godissugna de är. Vad kul. Det här är klurigt. Det här är klurigt. Vad kul. Kolla vad godissugna de är. Nästa träffar vi. Wow, du var ju fantastiskt snabb. Det resultatet hamnar högst upp på topplistan. De blev så glada av allt godis att de kommer för att se på vår stora show. Ännu fler besökare, jippi! Vill du spela en gång till? Det här kommer att bli superhäftigt. Ja, vi ska ha strålkastare i alla tänkbara färger. Fyrverkerier och allt möjligt. Barnväktarna! Tjabba, tjena, Nico och Nilla. Vi ska använda en speciell kostym till en skolpjäs. Kostymen är uppe på kostymateljéns vind och där bor en massa råttor. Vi vågar inte gå upp dit, men ni som är så modiga, kan vi hjälpa oss att hämta kostymen? Ni kan gå upp till vinden via spiraltrappan i kostymateljén. Sofia och Sebastian. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en gång? Visst, visst. Vi måste skynda oss och hitta platser för barnväktaruppdraget. Jag tror det är lite bråttom. Du styr med musen. Där är kostymen. Vi måste hämta den. Men hur? Jag vet vad vi ska göra. Det är bara för dig att gå på bräderna. Gå på bräderna? Va? Är du tokig? Tänk om jag ramlar då? Det är ju råttor där nere. Men hallå? Är tuffa Nicke rädd för några små råttor? Nej, det är jag inte alls. Förresten så är det inga små råttor. Ja, men gå då. Ja, okej då. Jag måste bara hålla för ögonen. Du får styra mig med musen så att jag inte ramlar. Nicke går mot den plats du klickar på. Om du klickar på honom igen så stannar han. Försök att hinna till kläderna och tillbaka så snabbt som möjligt. Ja, men gå. Fortsätt då. Fortsätt sådär. Stanna! Jag vågar inte titta ner. Vilka stora tänder råttorna har. Bra jobbat! Stanna! Stanna! Ja, men vad har jag gett mig in på? Stanna! Försiktigt! Stanna! Vad modig du är, Nicke! Stanna! Akta dig! Stanna! Huva! Stadigt nu! Hjälp! Stanna! Se upp! Stanna! Stanna! Hjälp! Stanna! Fortsätt så där. Stanna! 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 Stadigt stanna! Nu. Stanna! Vad modig du är, Nicke. Stanna! Se upp! Stanna! Vilka stora tänder råttorna har. Bra jobbat! Stanna! Usch! Ja, verkligen bra jobbat. Som belöning får vi nu en till kostym att klä upp oss med. Kostymen kommer att finnas i kostymateljén nästa gång vi går dit. Wow! Du var ju fantastiskt snabb. Det resultatet hamnar högst upp på topplistan. Det där var otäckt. Eller ja, egentligen lätt som en plätt. Bra jobbat, kompis. Vill du spela en gång till?